Vad är det första dina vänner har sagt när du har spelat låten för dem? Det låter ju kanske lite drygt, men de har inte sagt någonting. Mina två närmaste vänner grät när de hörde. Har du någon favorit från Mello de senaste åren? Benjamin Ingrosso, Sanna Nilsen, Loreen såklart. Kommer du rösta på dig själv på lördag? Nej. Varför ska vi skicka Anna Bergendahl en andra gång till Eurovision? Därför att jag har ett väldigt viktigt budskap i min låt. Jag tycker det är en väldigt stark låt och det är en spännande show vi kommer bjuda på. Vad är den största fördomen om dig? Att jag är pryd, tror jag. Och det stämmer inte? Nej. Har du någon hemlig talang? Jag kan vrida mina armbågsleder väldigt konstigt, men det räknas nog inte som en talang. Vi bjuder på någonting i baren, vad vill du ha? Det beror på säsong. Just nu är jag inne på bubbel. Du är ju väldigt meriterade låtskrivare med dig. Vilken är din favoritlåt med Bobby Ljunggren? This is my life. Nej, Ashes to Ashes. Och av Gesson? Euphoria. Vad är det sista du gör innan du går upp på scenen? Jag säger tack till någonting för att jag får vara där och liksom så här, ge mig, var med mig nu, världsalltet, så kör vi. Finns det någon kändis som du har fått höra att du är lik? Min mamma tycker jag är lik Kate Winslet, men hon är så jävla snygg. Kollade du på Melodifestivalen 2011? Nej, då var jag faktiskt och jobbade i USA, så då var det lite fel tider och sådär. Jag kom inte åt SVT Play där heller. Måste vi fråga om du har kvar Converse-skorna? Ja, någonstans på landet har min mamma gömt dem, om hon inte har slängt dem. Hon är bra på att slänga saker. Hur mår Anna Bergendahl 21.31 på lördag kväll? Åh, jag vet inte. Jag hoppas att jag är väldigt lycklig.